Så. Ska vi ha 40 förlossningar på den här? Därför kommer jag dela upp den här jag i två delar. Den ska vi se. Jag har en till katt som har tappat sina unga. Nu ska vi ta det röret. Vi åker upp hit. Och se, vi har redan gjort det där. Vi är på att gå dit ut. Och Pressy, du är precis där. Så, tack. Det var nu måste vi se. Hoppa precis emellan. Håll på så att det är svarta så dör vi. Wow, vad coolt. Och Plessy väntar på oss. Vänta. Och musiken ändras varje gång man rider på Plessy. Så coolt. Vänta. För det är block som svävar. Är det en glitch eller? Men nu ska jag prova mig på... Eller vänta, vi gör detta först. Junior, vad betyder detta? Tack. Men, nej, Plessy. Nu ska vi prova oss på denna. Och det är sånt där spiny. Jag vet inte, vad heter de? Här blomma. Och så rör alla andra block också, så. Alltså jag gillar inte dessa block. Spike! Oj! Jo, jag fick en catch, nu ska vi se, jag var mer upphett. Jag tror jag behöver en kattbjälle då. Vad bra, Junior. Syns jag kan bara klätt upp hit. Har vi åt hela catchline? Nu ska vi bryta ner alla lådor för att komma ner hit. Där borta säger jag en till. Se så. Det är kronor. Nu. Vi tar vår kattbjälle faktiskt. Det är lättare så. Okej, jag ska hoppa över. Och det är bara en enda plattform. Alltså jag glömmer på det hela tiden för att faktiskt veta. Ja, den väg upp dit. Två spikes. Hej Junior, döda honom. Hej. Eller han dödade jag själv faktiskt. Hopp. Här uppe jag helt skulle hoppa ner. Så här. Så har vi... Jag missade den sista, jag ska bara gå och hämta den. Men du är färdig med den första och den riktiga catchlinen. Let's see. Så ska vi se. En öna som man ska... Kan du... En ö där. Yes, jag fick den! Got with the flow! Alltså jag hade skitsurt att få den första gången. Men nu ska vi ha... Jag ska undersöka någonting. Och Plessy. Ta mig tillbaks till land.
Ha, nej, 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 nej. Vi ska hit. Luke har en bassel. Nej, det vill jag inte göra. Oj, tack för den. Hej, Koopa. Den kan vi också ta. Men jag tänker vänta tills Bowser kommer för att se hur detta är. Hej Bowser! Kan du förstöra dessa block åt mig? Vad ser du? Åh, du står precis på rätt ställe! Så kom igen! Så, nu här får du Bowser! Alltså musiken blir mer episk när detta händer. Så, lite skada. Det var en kort encounter. Pressy, ta mig tillbaks till första ön. Vänta. Det där har vi säkert gjort. Här finns det en del nya grejer vi kan göra. Så, tack Blissy! Shows over cat magic koopas, en grej. Se här. Junior är... Oj, oj, oj. Vem är så gulligt? Nej, alltså katter, ni kan inte följa med mig upp hit. Det är farligt! Jag tror att den svävar i luften. Åh, oh, bra Junior! Jag behöver inte ens göra någonting. Men när man har Juno till hjälp så gör han det mesta åt mig. Ska se, den sista är där borta. Oj, det där var nära. Nu tar han Junior. Vänta. Vänta. Han teleporterar sig. Men nu är han besegrad. Shows her, Cat Magic Koopas. Och det där har man när man klarat av allting, så vi ska... Jag ska bara visa er hur det ser ut där uppe nu. Here's the light from the lighthouse. You want a way to be fearless, find some cover to hide behind. Alltså det där vet jag redan. Vi kan göra så här. Vi kan flinga oss vars vi än vill. Woho! Rakt ner i vattnet. Oj, oj. Jag är snabb också. Placera dig på dessa. Oj, oj. Han står där! Oh! Att vi undvek det. Vänta, vad är detta? Det har han aldrig kört förut. Oj, oj. Dålig idé. Jag provar denna kappel. Och så är det normalt igen. Let's climb this way up. Enkelt. Hör! Climb the falls. Så, men jag... Och så finns det en kanin där som vi ska jaga. Han kan vara svår att fånga. Men det är ändå roligt att jaga honom. Så, Plessy. Mot den där kaninen. Hej.
Vi kan åka överallt. Nu är vi ganska nära. Och så börjar han ta ifrån. Yes! Vi fick den. Charlie Rabbit, place tag. Nu ska vi se, vad kan vi göra här? Ja, nu ska vi köra här bort. Se, Plessy. Är den där... Där är den. Just det, denna har jag inte kört. Och där inne. Eller där borta. Nu ska vi se. Så tycker jag här för att dyka. Speed. Men vi behöver inte dyka under den. Vi kan bara köra bredvid där. Yes. Jag fick den precis. Hurry. Dash and dive. Och nu kommer vi hit. På andra sidan. Så vi får se vad det där vattenfallet står för. Men jag tänker att vi åker hit upp i nästa del. Så vi ses då. Hej då!